sista. Och ja, skitbollet här i Östersund sjunger lite på sista versen faktiskt. Men lite värna att det går att åka. Jag var ute igår också faktiskt. Men det är den sista veckan vi åker skidor här nu faktiskt, tror jag. Man passar på att njuta av det så länge det går. Åker i kort också. Eller ja, upptavlade långtajt. Det är bra. Förbereda huden för stångfjälläget så här om en dryg månad. Det är perfekt där. Och ut och njuta av det strålande vädret. Ner källaren och ska fixa min cykel. Man får punka. Perfekt. Det inte lika roligt. Det roligaste av allt är att jag bytte det för 5 dagar sedan kanske. Var det senaste punkan. Nu är det punka igen. Jag är helt enkelt dålig på att byta däck. Nu får vi fixa nu. Helt enkelt. Nu rullar cykeln igen här. Nu är vi back to basic igen. Det är skönt. Han är lite handikappad utan cykel. Hoppas hålla längre en vecka än en vecka den här gången. Kändes stabilare nya slangen i alla fall. Så det är bra. Vi tar och stänger tisdagen. Ja, var det onsdag förmiddag här. Ska genomföra. Ja, det här träningsårets första intervallpass. Det kommer att bli löpning. Tanken är att köra 3x8 minuter. I en hyfsat kontrollerad fart. Vi inte öppna för hårt. Innan vi drar igång ska vi köra lite löpskolning. Jag har gjort de löpskolningsövningarna. Bara jogga någon minut här, eller två, sen kör vi igång. Perfekt. Hur som helst. Nu har jag gjort det i alla fall. Och ja. Så bara joggat runt ett varv här runt Lillsjön. Knappt 2,5 runt. Tog mig nästan hela vägen runt på 8 minuter. Nu ska jag egentligen bara jogga upp. Det är inte sport. Alldeles här bredvid. Och hämta cykeln. Hade morgonmöte här i morse. Så utgick därifrån idag.
För det fanns det skokänt här. Det är perfekt. Jag är hemma igen efter löpningen här. Och just nu håller jag på rehabbar eller prehabbar, beroende på hur man ser det. Jag hade ju problem förra barnmässäsongen här med en peroneusmuskel här, den som går på sidan här. Så jag kunde inte springa där på ett tag. Och jo, jag gör allt för att inte råka ut för samma grej igen. Så jag håller på att göra lite olika prehabövningar här för att undvika skador sen framöver. Så jag går igenom samma övningar som jag hade förra året. Där. Plus ståövningar sen också ska jag på gymmet. Och lite allmänt stärkande för benen. Löpning är ju väldigt... benen tar stryk helt enkelt i och med att du hela tiden tar emot, vad är det, 3 gånger din egen kroppsvikt när du landar. Så det är viktigt att underhålla och det är precis vad jag gör nu. Det är väldigt bra muskelaktiveringsträning också samtidigt. Det krävs några gånger, gjorde det för mig i alla fall innan jag lärde mig att... att isolerat aktivera de musklerna som jag jobbar med just nu då. Så det är perfekt. 2 flugor i en smäll helt enkelt. Nu ska jag gå på den där också. Foamrollen. Det blir fint. Ja, då är det. Fredag morgon här. Eller ja, de flesta har sagt. Förmiddag nu, 9:30. Nej, 10:10. I alla fall hela stan andas morgontrött. Inte syra själv. Mer än vanligt faktiskt. Tussla mig ut. Utan den här timmen. Nu ska jag löpa upp min sport också. Har ju punkat på cykeln igen. 3:e punkten på en vecka. Så. Jag tänkte ju löpa upp till jobbet idag. Pallar inte gå. Ta 5 minuter. Nej, det är en timme. Ta för lång tid helt enkelt. Så här är jag nu och löper upp. Så, dags att gå hem. Löpa hem. Liden. För ja, cykeln är punkterad som sagt. Men det blir nog bra det också. Så jag eventuellt bort på lite tårtkalas sen. Så det ser vi fram emot. Vi tar det därifrån. Och är det söndag eftermiddag här. Tidig kväll eller vad man säger. Jag är ute på årets första rullskidpass. Som dagens träning. Vakar någon timme ungefär i tanken. Åh, rör på mig. Jag har varit på brunch idag på morgonen. För att fira Niklas Forsberg som fyllde 25 år här i våras. Så det var trevligt. Och veckan har gått lite i avkopplingens tecken här. En del i alla fall. Har jobbat och tränat lite sporadiskt så. Men tårtkalas hos Kristoffer Eriksson. Grillning med Stärngänget och Hugo Jakobsson bland annat igår. Och idag då brunchen. Det har varit trevligt umgänge under helgen och som sagt lite god träning då. Och i och med det så avslutas den här veckan och också den lugna perioden här. För man börjar vi träna på riktigt. Så vi är laddade för det. Rullar hemåt Östersund. Så blickar vi framåt mot en ny träningssäsong.